verkligen har allt det här kapacitet och förmåga och inställning som behövs för att kunna vara hästar på topp. Och behöver knappast nämnas, men jag gör det i alla fall. Bruce Springsteen, hennes pappa, är ju något känd i en annan bransch. Men han är väldigt ofta och tittar när sin dotter tävlar. Så det är ofta vi får se honom på de här tävlingsplatserna.